Här har vi JP's 60% kolfiber karbonpaddel, justerbar. Superfin paddel, bra justerbar. Riktigt stift blad, lite smalare just för att få upp mycket frekvens när man vill komma in på en våg eller när man paddlar racing. Riktigt stift blad med ABS-förstärkning i kanterna just för att bli lite hållbarare om man skulle råka sätta ner det i backen. Superfin paddel, JP's kolfiberpaddel justerbar.